Nu har ni rekryterat stjärnförvaltaren Henrik Karlman som investeringschef. Är det här en krisrekrytering? Absolut inte, utan vi bejakar att vi har haft fyra jobbiga år. Både kopplat till vår förvaltningssektorn, men vi tycker att Erik och Carl historiskt är två fantastiska förvaltare. Så det är en offensiv satsning där vi tar in Henrik som Chief Investment Officer. Och vi kommer också lansera en ny produkt här innan årsskiftet som säkerligen kan följas av fler fondlanseringar. Eftersom vårt mål är att bli ett oberoende fondbolag som har en palett av fonder som passar väl i kundernas portföljer. Vad ligger bakom den här plötsliga satsningen? Är det liksom vändningen för TIN? Absolut, vi tror att det här är en nystart för TIN. Vi tror att vi har ju 2 fonder idag. Och vi vill ju bli ett fondbolag och inte bara ha 2 fonder utan fler fonder som passar kunderna. Så att det här är ju någonting som har diskuterats under lång tid och även innan jag tillträdde som ordförande att vi behöver ta nästa kliv med TIN och det är det vi gör nu. Om man tittar på utvecklingen då, som sagt, ni har ju fortsatt att gå sämre än index även under din tid på ordförandeposten. Hur ser ersättningen ut? Ersättningen till våra förvaltare är ju marknadsmässig och sen är ju både Erik och Carl delägare i firman. Så att vi betalar konkurrenskraftiga löner och ersättningar till våra förvaltare, absolut. Och den svaga utvecklingen i förvaltningen förklarar sig främst att små svenska tillväxtbolag haft en utdragen motvind. Ligger inte på förvaltarnas ansvar att kunna navigera även i svårare perioder och tänka om kring sina innehav? Det tycker jag man har gjort till viss del. Sen så är det ju alltid det vet ju själv med stockpicking, väljer ett bolag. Utan jag tittar i ett längre perspektiv och där tycker jag Erik och Carl och även Karlman som kommer in nu har ett gediget CV, ett gediget track record. Sen är det naturligtvis alltid jobbigt när det är några år som inte går som man vill och framförallt för andelsägarnas skull. Och tycker du ändå att det är en rimlig ursäkt då som man ger med det här med motvinden? För jag tänker, tittar du på benchmark så finns det ju de som har slagit benchmark där. Jag tror att det är en ursäkt naturligtvis att sektorn har haft det jobbigt. Teknikbolag, mindre teknikbolag, Norden har haft det jobbigt, framförallt om man jämför med de amerikanska teknikbolagen. Sen i efterhand så kan man ju alltid vara efterklok och säga varför gjorde vi det och inte det. Men Erik och Carls historiska track record är så pass starkt så att jag har full förtröstan för att det här kommer bli en bra avkastning för andelsägarna framåt. Ja, och precis som du även nämnde att ni vill bli ett oberoende fondbolag här och försöker bygga någonting nytt, så skriver ni även det i pressmeddelandet att er vision är att bli Sveriges ledande oberoende fondbolag. Vad menar du med det? Ledande fondbolag menar jag att det är ett fondbolag som verkligen ger konkurrenskraftig avkastning över tid till sina andelsägare. För det är, på slutet av dagen så är vi fullt medvetna om att folk investerar sina pengar i en fond som är diskretionär förvaltning och då ska vi ge dem en konkurrenskraftig bra avkastning. Och nu undrar jag även hur ser ägarbilden ut? Har det förändrats någonting? Har det tillkommit någon mer större delägare likt och jämte Atle då, eller? Nej, det har vi inte gjort. Henrik kommer in som delägare. I övrigt så är ägandet som det har varit. Och hur kommer TIN gå från att vara nischfond till att bli det här stora fondbolaget med lite bredare produktutbud? Nej, men det är steg för steg. Vi kommer kunna attrahera väldigt mycket talang. Vi vet att det är många som vill jobba på TIN. Henrik är naturligtvis ett namn som kommer dra. Sen gäller det att bevisa oss. Vi kommer lansera en fond i december. Sen planerar vi ytterligare ett antal fonder. I vilken takt vet vi inte idag. Men det är klart att vi ska ha en palett av fonder som passar i kundernas fondportföljer. Men det är ett långsiktigt arbete. Och sen bygger allt det här på att över tiden också växa kapitalet i fonderna och därmed också växa bolaget.